När L och HMTK kontaktade mig så gick jag igång på ramen jag fick. Återvunna och insamlade plagg och resttyger. Och att jag fick skapa min egen historia i det. H&M Take Care är ett sätt för oss att skapa en långsiktig beteendeförändring också hos våra kunder och hjälpa dem att reparera, laga, förlänga livet, göra om sina plagg. Och nu finns ju det här till och med i Sverige. Ja, allt material i kollektionen är insamlat material och resttyger och jag ser till att det inte är något svinn alls. Inspirationskällorna i det här projektet permafrost när liksom rötter har fastnat i och plagg som har frysit fast och frysta ögonblick. Det ska bli jättekul och spännande att se nu vart den här lilla fågeln kommer flyga vidare i fortsättningen.